Precis. Mm. Maria Wetterstrand, före detta språkrör i Miljöpartiet. Hej! Hej! Hur ser du på, hur ska man göra för att skapa eller bygga levande städer ur ett hållbarhetsperspektiv och framförallt för framtiden? Jag tror ju att en väldigt viktig del är att hur man väljer att bygga bostadsområden så att man blandar mer av bostäder, butiker, arbetsplatser liksom i samma område så att man inte får stor skillnad mellan de här områdena. Vi jobbar på ett ställe, vi köper vår mat på ett ställe och bor på ett tredje. Det var ju någon idé man hade för att det där var supereffektivt att göra på det sättet. Men nu för tiden så inser man ju att det var inte alls så himla bra, utan folk vill gärna ha lite levande miljö där de bor också. Det är därför så många vill bo på Södermalm i Stockholm, för där är det liksom liv och människor. Och sen måste vi få bort lite bilar också, tror jag. Om vi tittar på, hur ser du på invånarnas möjligheter att påverka då? Eller hur man får dem att vilja känna sig involverade? Jag tror egentligen inte det är så svårt. Om man låter säga att man ska bygga ett nytt område eller man ska utveckla ett område, att involvera de medborgarna som bor där i närheten i den processen. Nu är det ofta så att de ställs mer eller mindre inför fullbordat faktum, och de kanske kan göra lite protestlistor om det är något särskilt de är arga över. Och sen så hoppas man att man kanske kan ändra någon liten detalj. Men om man får liksom jobba med att få in dem med rådslag och så tidigare i processerna, då tror jag att man skulle också kunna få in många bra idéer. Politiken är alldeles för stängd idag. Besluten är alldeles för stängda. Det är för lite möjligheter för människor att i tidigt skede vara med och säga sin åsikt hur man vill att något ska vara. Hur råder man bot på det? Man måste öppna dörrarna från politiken. Man måste gå ut och fråga människor. Man kan inte bara säga så här, ni vill ha öppna nämndmöten, ni kan komma och säga synpunkt om ni vill. Eller ni kan lägga förslag till fullmäktige. Det är bra i sig. Men ska man verkligen få veta vad folk tänker och tycker, då måste man faktiskt gå ut och ställa aktiva frågor till människor. Ta ungdomar till exempel. Man har massor med synpunkter. De kommer inte att gå till kommunhuset och tala om dem. Utan de kommer att sitta hemma och vara sura över att ingen fattar det där som de har kommit på. Men går man och pratar med dem så kommer man ju få de synpunkterna och få höra det. Och då så har man, ja, man kanske 15 bra förslag på vad man kan göra för att göra den där stadsdelen mer levande för ungdomar. Avslutande då, för att skapa de här levande miljöerna. Vem är ytterst ansvarig? Är det politiken eller näringslivet? Och då avkräver jag här att du väljer någon. Ja, det är politiken. Jag tycker politiken har abdikerat för mycket från samhällsplaneringen faktiskt. Jag är inte den som alltid står och skriker på att politiken ska bestämma allting och sådär. För det tycker jag inte. Jag tycker det finns många skäl till att näringslivet ska göra saker också. Men i det här fallet, just med stadsbyggnad och samhällsplanering och hållbara städer, där det är på sån övergripande nivå, där det är så många aktörer involverade och så viktigt för medborgarna, då tycker jag att det är politiken som är den aktör som har det största ansvaret. Tack så mycket, Maria Wetterstrand. Tack.